Välkommen till en video. Nu står jag här i hotellrummet och vi tänkte gå ner till frukosten. Ja, så vi ses där. The club is the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots. Så, nu är vi på hotellrummet igen och vi ska, eller vi kanske ska åka till stan lite eftersom att det är ganska dåligt väder just idag. Och det är ganska synd eftersom det är första dagen vi är här. Men det skulle bli bättre typ, jag vet inte när, men det skulle bli lite bättre. Imorgon. Ja, imorgon. Olivia är där borta så, ja. Jag vet inte vad jag gör, men ja, skiljer. Och vi kan se stan i alla fall. Så ni får hänga med på det. Ja. Så ses sen när jag vet om vi ska dit eller inte. Så, nu har vi varit i stan. Ja, jag filmade lite där som ni kanske såg. Och vi ska ner bara, så jag ska byta om till badkläder. Vi ska ner poolen då. Men vi ses vid poolen. Så, nu är vi på väg till poolen. Och jag har så här mina badkläder på mig. Och Amanda skulle vara hem till sin mobil, men vi går så länge. Men vi ses vid poolen. Så nu har vi varit badat och jag är, eller jag håller på att gå hem nu, så jag har gått ut här. Och Olivia hängde med mig, hon ligger lite längre bak, men hon är någonstans där. Och vi tänkte gå hem och kolla på en film. Så ja, vi ses hemma. Så nu har jag bytt om, vi ska snart gå ner och äta min. Ja, men jag har i alla fall solbrillorna. Jag kan visa min typ outfit. Eller vad man säger. Jag måste bara ställa. Nej, där kan man inte ställa han. Tack. Randig t-shirt med en vanlig kofta till. Ja, det var bara det jag hade på mig. Sen har jag de här brillorna också. Ja. Ja, men nu ska jag redigera den här videon lite. Men vi ses på restaurangen. Så nu håller vi på att gå upp till vårt rum och jag filmade inte så mycket på när vi åt, men ja, jag glömde. Och jag har kort här. Vi ska hämta pappas plånbok och sen ska vi spela lite i spelhallen typ. Ja, men vi ses sen. Jag ska ta dig i jula. Nej, det var snabbt.